Varför vill svenska politiker, som till exempel socialdemokratiska riksdagsledamoten Lena Emilsson, att Smärtis ska fortsätta ha ont? Jag vet att detta känns som ett påhopp och sådär, men jag förstår faktiskt att hon har svårt att göra distinktionen mellan medicinsk användning och missbruk. För Lena har nämligen tidigare arbetat som tulltjänsteman. Och då ser man förstås mycket av narkotikans baksidor, bokstavligt talat. Band! Okej! Okay. Vad är det för likhet mellan Idominsalva och Tullverket? Båda jobbar mot målet Lena i rumpan. Varför vill du inte se Lena Emilsson på julbordet? Hon ska alltid in och pilla mellan skinkorna. Vad är Lenas favoritsagofigur? Ah, hon är inte så mycket för Alibaba, men hon gillar de 40 rövarna. Vilket fotbollslag håller Lena Emilsson på? BK Häcken. Ska jag bara, ingen håller på Häcken. Lena Emilsson är mot införsel av cannabis, men hon är för införsel av gummihandskfinger i din stjärt, kan jag säga. Om du ska berätta för Lena Emilsson att du har mycket att göra, använd inte uttrycket jag har häcken full. För då är hon där med jävla ficklampa, kan jag säga. Vilken bok av Astrid Lindgren tycker Lena Emilsson är bäst? Ronja Rövardotter! Inte för den heter Rövardotter, utan för den har rumpnissar. Rumpnissarna påminner väldigt mycket om Lena Emilsson. Inte för att de heter något med rumpa i eller håller till i små trånga hål. Utan för att man tänker, varför gör hon på detta viset?